Ragnhild Larsson. Och det här handlar om en workshop i storytelling och storytelling som ger ringar på vattnet. Ragnhild Larsson, du är forskningskommunikatör och dessutom välkänd klimataktivist. Så det är extra kul att ha dig här och samtidigt som det är så oerhört viktiga förhandlingar som sker i Glasgow. Och Ragnhild, men du är här i din roll som expert på storytelling. Och du ska leda oss i en workshop där vi lär oss storytelling som metod. Tanken är att upptäcka verktyget och fundera över hur vi kan använda det i våra verksamheter. Så välkommen Ragnhild och varsågod. Tack så jättemycket. Väldigt roligt att vara här och få prata om något som jag verkligen brinner för, storytelling. Och man kan väl säga att ja, det var väl genom att använda de metoderna och intervjua väldigt många forskare som jag sen också blev klimataktivist. När jag insåg hur allvarlig vår kris är, så att säga. Ja, jag har funderat väldigt mycket på det här förstås. Hur man når ut med sitt budskap. Inte minst då när det gäller klimatet. Det är ju ganska uppenbart att enbart fakta inte räcker. För då hade vi ju inte varit i den situationen där vi är nu. Men det är också lite deprimerande kanske för forskare då att höra att deras fakta inte räcker. Men, och det är givetvis så att vi ska ju fortsätta förmedla fakta, men vi behöver paketera dem på ett bättre sätt, tror jag. Och då är ju storytelling en väldigt effektiv metod. Så jag hoppas att ni ska bli inspirerade av den här timman och ja, börja berätta mer berättelser helt enkelt. Använda de här metoderna som finns. Och ni har ju förstås väldigt mycket spännande saker att berätta om och viktiga saker att berätta om när det gäller vatten just. Och det är ju väldigt svårt att nå ut idag. Vi lever i liksom den här ständiga floden av information. Och det är ytterligare en anledning till att vi behöver verkligen fundera över hur vi förmedlar vårt budskap och vilka verktyg vi använder. Och det kan ju låta som en klyscha, men jag är verkligen övertygad om att alla har faktiskt en kraftfull historia att berätta. En berättelse som kan förändra världen och ändra sättet vi ser på saker och ting. Om vatten till exempel då. Så jag ska börja med att visa er här en berättelse som jag gjorde, en bildberättelse som jag gjorde på uppdrag av Stiftelsen för strategisk nej, det gjorde jag inte alls, ursäkta mig, det var helt fel. Gjorde den här berättelsen på uppdrag av Hasselbladstiftelsen. De delar ut pris varje år till kvinnliga naturvetare. Och det här året var det Caroline Jonsson som fick 1 miljon av Hasselbladstiftelsen för sin forskning om nanopartiklar och hur de påverkar miljön och vattendrag till exempel. Så jag letade verkligen efter att hitta något som hade lite anknytning till vatten i alla fall. Så vi ska se här. Då ska jag ta fram den. Så. Jag hoppas ni ser min skärm nu. Det ser utmärkt ut. Bra. När jag skulle köpa ett nytt kylskåp för en tid sedan så gick jag in i affären och försäljaren visade mig ett väldigt bra kylskåp, tyckte han. Där insidan är belagd med nanopartikelfilm, alltså nanopartiklar av silver. Och anledningen är att sådana partiklar är antibakteriella så att bakterier inte växer till. Och det låter ju kanske bra, men frågan är vad vill vi helst ha i maten? Bakterier eller nanopartiklar.
Jag har alltid varit väldigt intresserad av natur och miljön. Och för 1,5 år sedan så flyttade vi till en gård ute i Hällingsjö. Och det är väldigt härligt att vara så nära naturen. Det som driver mig i min forskning, det är att det är så roligt att få kombinera mina stora intressen, natur och kemi. Och att få arbeta med frågan om hur nanopartiklar eventuellt påverkar miljön, det är verkligen spännande. Det är det som driver mig. Jag skulle vilja ta reda på hur de här nanopartiklarna påverkar naturen och miljön. När vi använder produkter som innehåller nanopartiklar, till exempel hudkrämer eller smink eller något annat. Så vad händer när partiklarna kommer ut i miljön och når vattendragen? Det är svåra frågor, men det är också det är stora frågor, men det är också det som gör det så spännande och intressant att jobba med. Nanopartiklar finns i väldigt många produkter. Till exempel så kan man behandla tyger som gör att de blir vattenavvisande och även att de inte blir smutsiga. Sen har vi strumpor som har behandlats med silvernanopartiklar för att de inte ska lukta fotsvett till exempel. Det som är lurigt med hela det här, det är de tillverkade nanopartiklarna. Alltså de som vi människor har tillverkat. Och frågan är, vad händer då när de här kommer ut i naturen eller in i våra kroppar? De här speciella egenskaperna just som man har tillverkat fram kan ju hända att de har oanade effekter i miljön och i våra kroppar. Slutmålet med min forskning, det är att ta fram information så att vi kan göra en bedömning om nanopartiklar är farliga eller inte. Om vi får en överblick av olika typer eller olika grupper av nanopartiklar istället för att titta på enskilda partiklar, så underlättar ju det att sätta upp mål och gränsvärden för vad som får finnas i avloppsvatten till exempel. Just nu så arbetar jag och min doktorand i labbet och vi studerar titandioxid nanopartiklar som finns i solkrämer och färger och sådär. Och det vi är intresserade av, det är att titta på hur de interagerar med organiska molekyler som kan finnas ute i naturen. I till exempel bäckar och sjöar och sådär. Vi har sett i våra experiment att om man ändrar någon parameter, och det kan räcka med bara en, till exempel surhetsgraden, alltså pH, eller salthalten, så kan de här partiklarna ofta klumpa ihop sig och bilda större partiklar. Och det är väldigt relevant, för om de klumpar ihop sig ute i naturen så blir de tyngre och kanske sjunker ner till botten. Och det avgör vart de hamnar i naturen helt enkelt. Om de fastläggs på botten eller om de transporteras vidare i vattnet och kanske tas upp av en fisk till exempel. Så just det här med om de klumpar ihop sig eller inte kan vara väldigt avgörande för giftigheten. Så, ska vi se här. Ska jag gå tillbaka till mitt lilla bildspel här. Jo, den här metoden då, digital storytelling, är utvecklad av en man som heter Joe Lambert, som man ser till vänster kanske blir. Mannen med mössan helt enkelt. Joe Lambert som driver Story Center i Berkeley, Kalifornien. Och hans mål är att varenda människa i stort sett ska få berätta sin egen berättelse. Jag tror han har varit i varenda världsdel och hållit workshops i digital storytelling. Och det var så jag började jobba med detta. Jag gick på en av hans workshops och började sedan jobba med den här metoden. I första hand är det ju tänkt att man berättar sin egen historia. Man har liksom en workshop där alla deltagare gör sin egen berättelse. Men eftersom jag höll på med forskningskommunikation så ville jag... Ja, min första tanke var att jag ville låta forskarna berätta, delta i workshops och göra sina egna berättelser om sin forskning. Men det visade sig ju att det var ganska svårt att få loss forskare för att göra sånt här. De vill hellre ägna sig åt sin forskning, och då slutade med att jag gjorde berättelser, använde den här metoden och gjorde berättelser om forskarna istället. Och då går det till så här. Man kan säga att det är ju samma metod som när man gör sin egen berättelse.
Så det börjar med att jag intervjuar forskaren i det här fallet då. Och utifrån den intervjun så skriver jag sen ett manus. Och deltar man i en workshop, då sitter man i en, ska man säga, en story circle, en berättarcirkel, där man får presentera sin berättelseidé för de andra som sen reflekterar på vad de har hört. Ofta kan det till exempel vara så att man berättar flera historier och då säger de, ja, men det där låter som den mest spännande. Kör på den. Och efter då den här intervjun så skriver jag ett manus i första person. Precis som man gör när man deltar i en workshop. Då skriver jag mitt eget manus utifrån i första person. Och sen efteråt så spelar man in ljudet. Man spelar in manuset med sin egen röst. Och jag gör på samma sätt då, spelar in forskaren. Och då brukar jag börja med att forskaren får läsa direkt från manus. Och sen lägger vi bort manuset och så ställer jag frågor. För då blir det oftast lite mer levande. Och sen i nästa steg så är det dags att filma och ta foton. Och sen redigera och så givetvis visa filmen då. Och en sån här workshop brukar pågå ungefär 2 dagar eller 2,5 dagar. Det beror lite grann på. Och ibland 2 dagar i sträck eller mellanrum emellan då. Alltså en vecka och så är det uppehåll. Eller en dag och så är det uppehåll och sen kör man nästa dag då. Men jag ska komma in på fördelarna sen lite grann också med den här metoden. Men som sagt, det vanligaste då är att deltagarna gör sina egna berättelser. Och jag höll en sån här workshop där deltagarna fick göra klimatberättelser. Och lämpligt nog var det ändå som gjorde sin klimatberättelse utifrån sina upplevelser av att bo nära havet på somrarna. Så jag tänkte visa den här också. I am a sailor, and I have spent every summer of my life at the Swedish west coast. As a kid, every beautiful day was met with a rallying cry. Let's go to the beach. So we packed buns and drinks, swim masks and snorkels, and walked all the way to the beach, all 30 meters. The rest of the day was then spent by the water. Swimming and playing, fishing and snorkeling. But the sea and beach are not what they used to be. In one generation, my generation, the clear water with eels swimming through the seagrass has turned into something dull, where jellyfish and lumps of algae are more common than fish. Cods I used to pull up from the dock are no longer to be found. The eider ducks with their tow ducklings are seldom passing by. The water levels have risen. The waves are now eating away at the beach. We tend to observe what is close to us, both in time and space. Not in the memory of mankind, often translates to within the 5 most recent years. We adopt only comparing what is easy to remember. I have the privilege of being connected to the same place for more than 5 decades. I know what it looked like before. I have both my own memories and images of the time past. In Sweden, climate change is not yet really hurting us. We may still cover our eyes to what's happening further away. But if the polar caps melt just a bit, the distance to the water
will be more like 3 than 30 meters. And waves will be licking the porch instead of the dock. I call myself a dystopic optimist. I dare to see the problems as ominous as they are, while still having the will and strength to work for a better future. Sometimes you need to be in the darkness to see the light. As I stand on the dock at night, the Milky Way becomes visible above. Billions of stars form a band of light across the sky. That gives me the hope to carry on. Jag ska också säga att ni kommer att få möjlighet givetvis att ställa lite frågor också på slutet. Och ni kan ju kanske skriva dem i chatten under tiden. Vad är det då för frågor man ställer till exempel till en forskare som man ska göra en berättelse om? En av de viktigaste frågorna, vi kommer att återkomma till detta, det är: varför gör du det du gör? Vad är det som driver dig? Vilket problem vill du lösa? Och vad är det du vill uppnå? Och varför är det här viktigt? Och vem gynnas om du når ditt mål? Alltså vem kan dra fördel av det? Och vad är det för utmaningar? Alltså vad är det för med- och motgångar? Vad är det som hjälper dig på vägen att nå ditt mål? Och vad är det som hindrar dig? Det fattas ett litet ord där. Jag ska också säga att ni får den här presentationen sen. Och finns det några avgörande ögonblick i den här, om det då är till exempel en forskare? Men det kan också, det är också viktigt att ha i en berättelse att det finns ett avgörande ögonblick. Jag intervjuade då ganska många forskare och gjorde berättelser om dem, bland annat på uppdrag av Stiftelsen för strategisk forskning. De hade ett projekt där de ville få gymnasieungdomar att bli intresserade av forskning, förstå vad forskning är och inte minst naturvetenskaplig forskning då. Och efter detta fick jag möjligheten att delta, det är väl min enda vetenskapliga publikation i, vad heter det, att skriva om en bok som heter Digital Storytelling in Higher Education. Och där gick jag då tillbaka till alla forskare som jag hade gjort filmer om, berättelser om, och frågade dem om vad de, hur de hade använt filmen och hur de upplevde processen. Och då fick jag de här svaren, att det var hållbart, det varar länge. Eftersom de inte är speciellt nyhetsbetonade så går de att använda i flera år faktiskt. Därför att det är någon sorts grundfråga som man presenterar. Och det ger också, i det här fallet forskaren, men berättaren, kontroll över berättelsen. Annars är det ju så att om jag som journalist ställer en fråga till en, eller intervjuar en forskare, så blir ju berättelsen ganska mycket min. Jag styr vinkel och jag styr väldigt mycket. Här bollar jag ju det här manuset fram och tillbaka med forskaren tills han är nöjd. Och gör man en egen berättelse så har man ju fullständig kontroll över det man berättar. För det är också så att som journalist, när man har skrivit ett antal artiklar, så tenderar de ju efter ett tag att bli lite lika varandra. Eller kommunikatör då för den delen. Det är också tidseffektivt för forskaren i det här fallet. Som jag sa så var det ju ganska få som var beredda att sitta i en workshop i 2,5 dagar. Det hade de inte tid med. Men här räckte det egentligen att de ställde upp på den där en timmas intervju egentligen. Och sen bollade det här manuset fram och tillbaka med mig. Fotografen kunde gå dit själv och ta bilder och sådär. Och jag vet inte om ni tänkte på när ni har tittat på de här berättelserna. Men jag tycker att det här stillbildsformatet där man också kan blanda in filmklipp ger också ett utrymme för reflektion som jag tycker är viktigt, inte minst idag. Och det förklarar snarare vikten av det jag gör än exakt hur jag gör till exempel min forskning. Och det är det som man ju oftast är intresserad av att veta som tittare eller lyssnare. Vi ska prata lite grann om, alltså, varför funkar då storytelling? Då är det så väldigt bra att det finns faktiskt forskning på det här. Som har tittat på
man har gått in och faktiskt mätt vad som händer i hjärnan. Och neurovetenskapen visar då att känslomässigt engagerande berättelser påverkar fler delar av hjärnan än enbart fakta. Och de här känslorna får oss också att agera. Och det är inte så konstigt, för i över 150 000 år så har det muntliga berättandet dominerat mänsklig interaktion. Vi delade ju berättelser långt innan vi kunde läsa och skriva. Det gör att hjärnan är konstruerad för berättelser för att förstå, skapa mening och komma ihåg. Och det här är ju väldigt spännande då. Det här är en forskare i USA som har tittat på det här som heter Kendall Haven. Att informationen omvandlas till berättelser innan den når ditt medvetande. Med något som kallas the neural story net, som sitter i bakre delen av hjärnan. För det är också så att om hjärnan inte kan göra informationen begriplig, så kommer vi inte att bry oss om den helt enkelt. Men det är också så att vår hjärna funkar så att för att skapa mening så förändrar vi fakta när vi lyssnar på någonting. Vi gör antaganden, vi skapar till och med ny information. Vi ignorerar delar av informationen och vi missförstår. Och det är ju lite deppigt. Det är alltså så att den berättelse din publik ser och hör inte är samma sak som den du faktiskt berättade. Men om du använder dig av effektiva berättarstrukturer så minimerar du den här risken för att den som lyssnar eller tittar ska förvränga ditt budskap. Och om man är intresserad så kan man läsa mer om detta i den här boken av Kendall Haven då, som är amerikansk forskare och även håller på med storytelling själv, som heter Story Smart. Och han har också skrivit en bok som heter Story Proof. Och jag kommer ge er en litteraturlista sen som ni kan botanisera vidare i. Vi ska titta på lite andra metoder. Jag har visat er lite grann nu om digital storytelling. Det här tycker jag är väldigt bra. Det är The Golden Circle och det är Simon Sinek som är författare och föreläsare. Och han tittar framförallt på hur ledare och organisationer kan inspirera människor. Och han har uppfunnit den här The Golden Circle. Så vi ska titta på ett kort klipp här. Det är inte jättebra kvalitet på detta, men budskapet går fram i alla fall. Det är ganska gammalt. There's a pattern. As it turns out, all the great and inspiring leaders and organizations in the world, whether it's Apple or Martin Luther King or the Wright brothers, they all think, act and communicate the exact same way. And it's the complete opposite to everyone else. All I did was codify it. And it's probably the world's simplest idea. I call it the golden circle. Det kommer lite reklam för Apple här också. What? Det får ni överse med. This little idea explains why some organizations and some leaders are able to inspire where others aren't. Let me define the terms really quickly. Every single person, every single organization on the planet knows what they do 100%. Some know how they do it, whether you call it your differentiating value proposition or your proprietary process or your USP. But very, very few people or organizations know why they do what they do. And by why, I don't mean to make a profit. That's a result. It's always a result. By why, I mean what's your purpose? What's your cause? What's your belief? Why does your organization exist? Why do you get out of bed in the morning? And why should anyone care? Well, as a result, the way we think, the way we act, the way we communicate is from the outside in. It's obvious. We go from the clearest thing to the fuzziest thing. But the inspired leaders and the inspired organizations, regardless of their size, regardless of their industry, all think, act, and communicate from the inside out. Let me give you an example. I use Apple because they're easy to understand and everybody gets it. If Apple were like everyone else, a marketing message from them might sound like this.
We make great computers. They're beautifully designed, simple to use, and user-friendly. Want to buy one? Meh. And that's how most of us communicate. That's how most marketing is done, that's how most sales is done, and that's how most of us communicate interpersonally. We say what we do, we say how we're different or how we better, and we expect some sort of behavior, a purchase, a vote, something like that. Here's our new law firm. We have the best lawyers with the biggest clients. We have, you know, we always perform for our clients, do business with us. Here's our new car. It gets great gas mileage, it has, you know, leather seats. Buy our car. But it's uninspiring. Here's how Apple actually communicates. Everything we do, we believe in challenging the status quo. We believe in thinking differently. The way we challenge the status quo is by making our products beautifully designed, simple to use, and user-friendly. We just happen to make great computers. Want to buy one? Totally different, right? You're ready to buy a computer from me. All I did was reverse the order of the information. What it proves to us is that people don't buy what you do, people buy why you do it. People don't buy what you do, they buy why you do it. This explains why every single person in this room is perfectly comfortable buying a computer from Apple. But we're also perfectly comfortable buying an MP3 player from Apple, or a phone from Apple, or a DVR from Apple. But as I said before, Apple's just a computer company. There's nothing that distinguishes them structurally from any of their competitors. Their competitors are all equally qualified to make all of these products. In fact, they tried. A few years ago, Gateway came out with flat-screen TVs. They're eminently qualified to make flat-screen TVs. They've been making flat-screen monitors for years. Nobody bought one. And Dell came out with MP3 players and PDAs. And they make great quality products, and they can make perfectly well-designed products, and nobody bought one. In fact, talking about it now, we can't even imagine buying an MP3 player from Dell. Why would you buy an MP3 player from a computer company? But we do it every day. People don't buy what you do, they buy why you do it. The goal is not to do business with anybody, with everybody who needs what you have. The goal is to do business with people who believe what you believe. Here's the best part. None of what I'm telling you is my opinion. It's all grounded in the tenets of biology, not psychology, biology. If you look at a cross-section of the human brain looking from the top down, what you see is the human brain is actually broken into three major components that correlate perfectly with the golden circle. Our newest brain, our Homo sapien brain, our neocortex, corresponds with the what level. The neocortex is responsible for all of our rational and analytical thought and language. The middle two sections make up our limbic brains, and our limbic brains are responsible for all of our feelings, like trust and loyalty. It's also responsible for all human behavior, all decision-making, and it has no capacity for language. In other words, when we communicate from the outside in, yes, people can understand vast amounts of complicated information like features and benefits and facts and figures. It just doesn't drive behavior. When we communicate from the inside out, we're talking directly to the part of the brain that controls behavior, and then we allow people to rationalize it with the tangible things we say and do. This is where gut decisions come from. You know, sometimes you can give somebody all the facts and your figures, and you say, I know what all the facts and details say, but it just doesn't feel right. Why would we use that verb? It doesn't feel right. Because the part of the brain that controls decision-making doesn't control language. And the best we can muster up is, I don't know, it just doesn't feel right. Or sometimes you say you're leading with your heart or you're leading with your soul. Well, I hate to break it to you, those aren't other body parts controlling your behavior. It's all happening here in your limbic brain, the part of the brain that controls... Ja, jag tror inte vi behöver fortsätta. Jag tror ni förstår budskapet. Alltså det handlar om att vi är intresserade av varför någon gör något. Inte exakt vad de gör. Och det här är ju också en väldigt stor hjälp. Till exempel när jag som humanist och samhällsvetare har intervjuat teoretiska fysiker och andra på Chalmers. Där jag egentligen inte har den bakgrunden så att jag i detalj kan begripa allt vad de gör. Men börjar jag i den ändan att jag frågar, varför gör du det du gör? Vad är det du vill uppnå? Då blir det väldigt, då kommer man in i ämnet från ett ena annat håll än om jag skulle börja med att fråga, kan du förklara vad det är du har gjort här? Då skulle jag nog förmodligen vara ganska borta väldigt fort.
Och det här var som sagt ju handlade mycket om Apple som ni hörde, men det går ju liksom att översätta till andra sammanhang förstås. Här är en annan väldigt intressant metod tycker jag. Det är en man som heter Randy Olson. Han är marinbiolog faktiskt, men blev filmskapare i Hollywood. Och han menar att Hollywood har väldigt mycket att lära forskare om hur man berättar en story och bedriver bättre forskning till och med. Och han säger att när forskare berättar om sitt arbete så staplar de ofta ett ögonblick och en detalj ovanpå ett annat ögonblick och en annan detalj. Och det blir väldigt mycket och. Men vi behöver förstå alltså hur de här narrativa strukturerna som våra hjärnor är konstruerade efter. Och leta och använda istället då och, men, därför. Och jag gillar det här för det är så himla enkelt så man kan testa det här om man har ett budskap, någonting man vill liksom berätta om, att har jag fått med och, har jag fått med men, och har jag fått med därför. Han hävdar till och med att Hillary Clinton förlorade valet till Trump för att Hillary hela tiden upprepade i sina tal, hon staplade liksom fakta på varandra och sa och han hörde faktiskt av sig till presidentvalskampanjen och till högkvarteret och sa att men ni gör helt fel, men de tog honom inte på allvar. Och här är ett exempel då, nu syns det lite dåligt här kanske, men jag läser exemplet. Och asiatiska karpar har tagit över Mississippifloden och hotar att komma in i de stora sjöarna. Men det verkliga problemet är att vi har låtit våra vattendrag bli så försämrade att en invasiv fisk kan kolonisera dem. Därför måste vi skydda våra vattenbaserade ekosystem bättre för att skydda oss mot framtida invasiva arter. Ett annat exempel är storytelling är universellt och kraftfullt. Men vi kan alla behöva lite hjälp för att utveckla vårt berättande. Därför kommer jag att ge er några tips. Ja, hur når man ut med sitt budskap? Jag tror att det handlar väldigt mycket om att våga vara personlig. Vem är människan bakom resultaten? Jo, det är en människa som vill lösa ett problem, som har en dröm och som möter med- och motgångar. Det gör att vi kan identifiera oss med den här personen. Jag ska gå igenom ytterligare ett exempel. Det här är en sociolog som har utvecklat den här modellen som heter Gray Mass. Och den heter Aktantmodellen. Vi har, där det står mål där uppe, det är också subjekt. Alltså huvudpersonen som är hjälten här nere, subjektet, har alltid ett projekt, något som hen vill uppnå. Det är den som vill något som strävar mot ett mål. Objektet. Och målet då, eller objektet, det är målet för, alltså det är vad den här personen vill uppnå. Det kan vara både abstrakt och konkret. Givare, det är här uppe, sändare står det här. Den eller de som till slut ser till att mottagaren når sitt mål. Det kan vara både en person eller en abstrakt enhet som till exempel samhället, myndigheterna eller kyrkan. Och mottagaren är de som får njuta av målet om det uppnås eller sörja om det inte uppnås. Det kan också vara huvudpersonen. Och hjälpare här, det är människor, djur eller personliga egenskaper som hjälper subjektet i sin strävan att nå målet. Alltså hjälper huvudpersonen. Och så har vi motståndare, människor, djur eller personliga egenskaper eller andra företeelser som hindrar subjektet att nå sitt mål. Så den här modellen kan man ju också testa på den information man har. Har jag fått med det här, de här olika delarna? Och sen har vi förstås den klassiska vad ska jag säga, Hollywood-modellen. Där du har hjältens resa, så hjälten som kommer springande här nere i ena hörnet och har
vad heter det, högen med pengar som han vill åt här. Men han stöter givetvis på sin väg både problem och konflikter och faror och drakar och allt vad det nu är, olika risker. Så jag tror att en blandning av de här olika, man kan testa olika beroende på vad man gör. Men, och jag gillar det här att de här, just de här enkla sakerna, det här varför gör någon något och att testa det här med och men därför. Och jag tror att vi har ju det här berättandet naturligt i oss. Alltså vi vet alla när vi har varit med om någonting, vi går till fikarummet på jobbet och berättar för de andra vad vi har hänt, vad som har hänt. Man brukar säga som journalist att man krånglar ofta till det, att man, ja, när man ska sätta sig ner och skriva. Men att hitta tillbaka till det där, hur skulle jag berätta det här för en vän eller en kollega, kan vara bra att tänka på också. Då tänkte jag att ni ska få göra en liten övning och ni ska få dela, ni kommer att bli indelade i grupper om 4. Och då vill jag att ni svarar på frågorna, varför jobbar du med vatten? Vad är det du vill uppnå och varför är det viktigt?